Hej och välkommen till min videokanal. Minna Roselli heter jag. Jag är en konstnär som bor i Bergslagen i en liten by som heter Hörken. Och jag tänker i små filmer visa hur det är att bo här ute och skapa. Jag har många planer och vanligtvis jag gör mycket textilmålningar, textiltryck. Och dockteater har varit en gammal passion som jag har haft och som jag ska återgå till också när det blir möjligt att ha publik. Just nu när det är sådana restriktioner har man inte så mycket stor lust att göra någonting som man sen måste varna för att ja, men inte mycket folk. Nej, vi väntar med det. Under tiden har jag förberett till exempel en utomhusscen. Det är nu den senaste byggprojekt som jag har gjort. Jag ska visa stallet som har gjorts om till ett konstgalleri. Och där har jag utställningar, tre stycken. En av mina och två andra som jag visar i andra filmer.